När det gäller i stort vad vi gör så jobbar vi ju i både Bukavu-området och i Goma-området här i Zaire. Vi håller på mycket med sjukvård. Vi samarbetar med norska pingstmissionen i Bukavu. Det finns ett mobilt sjukhus där med läkare som opererar ett fullt fungerande sjukhus. Vi har många dispensärer. Vi har många även dispensärer inne i lägren. Vi har barnmatsutdelning har haft väldigt länge i Bukavu. Vi har haft om matdistributionen i Bukavu under både juni och juli. Vi har delat ut mat på ön Idshui som ligger i sjön Kivu. Vi här uppe i Goma så har vi ju matutdelning här uppe i Gisiza då med 23 000 flyktingar. Vi hjälper bygga upp dispensärer i lägren. Vi hjälper till med mat och barnmat, barnhem och det är faktiskt ganska mycket som händer och det känns väldigt positivt att vi ser att de medel vi får i våra händer faktiskt kan användas till någonting konstruktivt. Det tycker jag känns berikande och gör det att man orkar ett par dagar till. Ett av alla föräldralösa barn i Rwanda är Musa, 4 år. Idag bor han på hemmet för föräldralösa barn som pingstmissionen bygger i flyktingstaden Goma. Mamma Kristina är föreståndare. Hon har gömt flera hundra barn undan en säker död. Hon berättar. Musa kom till oss i början av kriget. Båda föräldrarna hade misshandlats till döds. Deras barn skulle också dödas. Musa slogs medvetslös innan han kastades i en massgrav. Men han dog inte. Några som passerade graven såg att han levde, drog upp honom och bar honom hit till barnhemmet. Skadan sydde vi ihop med vanlig sytråd och förband honom. Han blev allt bättre, fick aptit och började leka med de andra barnen. Även om han är tyst och tillbakadragen nu, hoppas vi att han ska läkas även inombords. På mamma Kristinas hem får barnen mycket mat och en läkare ser till att de mår bra. Dysenteri, malaria och lunginflammation är de värsta hoten. FN:s barnfond UNICEF samordnar hjälpen till barn som inte har någon nära anhörig. Ett viktigt arbete är att ta reda på vad barnen heter och var de kommer ifrån för att kunna återförena dem med sina föräldrar eller anhöriga. I Goma har UNICEF tagit ett ovanligt grepp genom att låta fotografera alla 10 000 barn. Samla bilderna i enkla album som kommer att finnas tillgängliga ute i lägren. So what we're doing is we're taking 2 photos of each child and we're making 2 prints of each photo. So there will be 4 photos of each child made available. One will go into the International Red Cross files. One is going to go into to a publisher in Nairobi, and we're going to be making 100 books of the children, which will be placed in all the refugee camps and in all the orphanages and in all the UN offices and ICRC offices. We're also trying to organize an exhibit of all these photographs. And we think that a traveling exhibit in Europe and North America will really give people the human dimension of the tragedy that happened in Goma. They shouldn't stay here as a refugee for the life. As soon as there is a political agreement to let them come back in their own villages, they must cross the border and get back, because the only hope that they have is just in their own country, not here. 100 kronas are extremely important, because with 200 kronas you can give these children the possibility to live for 2, 3, 4 months. And this is the way that the international community has to work with us now in order to change this tragedy in something that can become a real hope. Pingstmissionen har idag 4 kliniker i Goma-området. Enkla sjukstugor som snabbt kan ge behandling.
Vid svårare fall slussar man patienterna vidare till fältsjukhus som finns på olika platser i flyktinglägren. På varje klinik arbetar i regel 4 sjukvårdsutbildade. En läkare är ansvarig för Pingstmissionens arbete inom hela Goma-området. Sjukvårdarna är själva flyktingar från Rwanda. But the largest problem is diarrhea. It was cholera, now it is diarrhea and pneumonia and malaria. That HIV came at the second, I think at the second part, because the personnel, the medical personnel who are treating the sick person are looking first at those acute diseases. I Mungunga-lägret räknar Pingstmissionen med att kunna behandla 300 patienter om dagen. Det här barnet har dysenteri, det är 7 månader gammalt. Problemet är att föräldrarna är också svaga. Modern är sjuk och ligger på sjukhus. 2 av dess syskon har dött. Och nu har det kommit hit till dispensären, därför vår dispensär är då närmaste dispensären för att söka hjälp då för det här barnet. Av flyktingkatastrofen i Goma dog de flesta av utmattning och brist på vatten. Dåligt vatten medförde också sjukdomar som kolera och dysenteri. När hjälporganisationerna kom igång med vattenrening och distribution sjönk dödligheten dramatiskt. Ett tyskt företag kan till exempel rena och distribuera 700 000 liter per dag. Pingstmissionen har delat ut vattendunkar i lägren och har nu ansvar för att ett helt flyktingläger med 23 000 flyktingar får vatten. Rune Newman, som samordnar Pingstmissionens insatser, har hittat en källa i bergen som kan förse hela lägret med fint vatten. Vatten är ju något av det viktigaste för oss människor. Under den här flyktingkatastrofen så har massor av människor dött av törst. Framförallt då små barn. Och vi har haft problem även i det här lägret Gisiza då med vatten. Därför att vi har en vattenkälla ungefär 3 kilometer därifrån. Det har även flugits in vatten med helikopter till det här lägret. Men vi kan inte fortsätta så, utan vi måste se det lite mer långsiktigt. Och därför är vi uppe nu och kollar en källa här om vi på lång sikt kan hjälpa både befolkning och flyktingar med rent och friskt vatten. Det går en ledning härifrån som är halvjord, och vi ska se om vi kan göra någonting för att få ner vatten rätt ner till flyktingarna. Vilket också, när flyktingarna har gått tillbaka en dag, kommer att hjälpa befolkningen. Därför att vatten är det absolut nödvändigaste för oss människor. Mama,